Okay. Hei. Nå var det veldig lenge siden jeg gjorde en sånn her piano-grei. Teori. Det vi gjorde sist, har jeg før med at det var et system at lære seg alle durskalor, alle målskalor, och alla treklanger och alla fyrklanger. Så att om vi ska gå vidare därifrån då, så ska vi titta på lite andra ackord. Det finns ja, alltså man kan ju fortsätta och stapla. Där kommer vi till ett C igen. Alltså 5, 7, 9, 11, 13, 15. Då är vi ju på samma som vi börjar. Så det finns alltså ackord som heter då, ja, 7 vet du ju redan, 9, 11 och 13. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så i princip 1, 5, 7, 9. 1, 7, 9, 11. 7, 9, 11, 13. Sen finns det lite regler, eller vad man ska kalla det, om hur, vilka toner man ska ta med och vilka man ska utesluta. C13 till exempel låter bättre om man tar ettan, låga sjuan, trean och 13. Och 13 är ju samma som 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så att, så här blir det, det flyter ihop. Man kommer upp på den här väldigt många toner. Det blir för många, så man måste utesluta vissa toner. Men, okej. C9, C11, C13. I princip. Och vad blir då? Vad blir det? Jo, en vanlig C-dur treklang plus sexa. C6. Och det här är ju en fyrklang. Det här också. Så den går ju att vända på fyra olika sätt. Och sen är vi tillbaks till samma som vi började. Och om vi gör så här, C6, flyttar vi den dit. Det är alltså C6. Man döper ju ackorderna från den mörkaste tonen. Så den här, det här heter alltså C6. Men flyttar du den dit, så heter det A-moll 7. Så C6 och A-moll 7 är samma toner. Och de där fyra, de ingår i blueskalan. Så det fattas alltså bara den och den. Plus den och den. Och det här är ju fyran räknat härifrån. 1, 2, 3, 4. Den där kallas för minus 5. Och den är femman och sjuan. 1, 3, 4, minus 5, 5 och 7. Eller som jag gjorde när jag lärde mig det här.
så kallar jag dem för 1, 3, 4, å, 5, 7. Jag kallar den och. 1, 2, 3, 4 och 5. Då har du blueskalan. Och det här funkar ju vilken skala som helst. Om du tar ett S6. Alltså S-durskalans första, tredje, femte och sjätte ton. Då har du ett S6. Sen flyttar du C dit. Då har du ett C-moll 7. Och så lägger du till de två. 1, 3, 4 och 5, 7. Då har du C-blues. Det finns någonting som heter dim-ackord. Diminust, alltså förminskade ackord. Nu håller jag på och flyttar till talen. Jag har tejpat fast den, men tejpen har gått sönder. Dim-ackord. Det är alltså små terser. Och vad är en ters? Jo, ett avstånd på tre toner. 1, 2, 3. Eller 1, 2, 3. Stor ters. 1, 2, 3. Fyra halva tonsteg. Liten ters. 1, 2, 3 halva tonsteg. Små terser staplade på varann. Kallas för dimmakord. Och då heter de som den mörkaste. C-dim, S-dim, Fis-dim, A-dim. Och så är vi tillbaka på C-dim. Okej. Dim-ackord. Men om man nu... Det här är ett C-dim. Jag tar ett C i basen. Men om jag tar ett D i basen, så måste man ju faktiskt döpa om. Det är ju ett C-dim med D som baston. Man skulle kunna skriva så, men jag tycker det är lite fusk. Jag tycker man ska döpa från den mörkaste tonen. Och vad blir då det här? Svårt att se. Men om vi tar bort den, så har vi dem. Så flyttar vi den där dit. Så har vi dem. Och där har vi ett D, och där har vi ett D. Då är det ju... Det är ju ett helt vanligt D7. D. Första,
tredje, femte och sjunde från D räknat. D7. Men om man istället då tar den här och sänker den dit, då kallas den för, det här är ju första, åttonde, nionde, låg nia, minus nio. Så det här är alltså D7 minus 9. Och varför tjatar jag om det? Jo, för att det står så i den här låten som jag faktiskt tänkte att jag skulle lära mig. Det är en låt som heter Autumn Leaves. Och den är på ett vis väldigt lätt. Men då kommer vi ju till det där då att det finns ingenting som är så svårt som lätta låtar. Nej, men melodin är väldigt lätt. Ackorderna bygger ganska mycket på att man måste hitta närmaste väg. Ja, nu höll jag på att glömma. Det vill jag också ha med här. Närmaste väg. Vi tar det först. Om man tar en C-dur-treklang. Så. Nästa ackord är ett F-dur. Och då har vi ju det där. Men då har du en lång väg att flytta. Kan man hitta någon närmare? En närmare väg? Då tittar vi C-E-G. Och vad innehåller F-dur-ackordet? Jo, F-A-C. C finns ju redan där. Då återanvänder vi den. Och vad fattas då? Jo, F och A. Då får vi närmaste väg. Så, nu gör jag med två händer bara. Det är för att det ska synas. Med en hand. Eller närmaste väg. Om vi säger att du har ett C-dur-ackord och vi ska till ett G-dur-ackord, så blir det här en lång, och går det fort så hinner man inte. Men då tittar vi, vad innehåller C-E-G? Vad innehåller G-dur-ackordet? Jo, G-B-D. Alltså, den där kan vi återanvända. Det som fattas är B och D. Men vad har vi? Jo, vi har ju B och D där. Så. Så närmaste väg mellan C, F, C, G. C, F, C, G. Och tillbaka till C. C, F, C, G, C. Så. Och det är därför man ska öva på omvändningar. Alltså grundläge, tersläge, kvintläge, grundläge, tersläge, kvintläge och grundläge och så vidare med båda händerna så. Så att man kan hitta närmaste väg. Nu ska vi titta på den här låten. Autumn Leaves. Den går i G-moll. Och jag tror jag gör så att jag spelar melodin. Bara melodin en gång. Sen tar vi ackorderna. 1, 2, 3, 4, 1. Jättelätt. Första
reprisen, går den om. Samma sak igen alltså. Ackorden till det här då. C-moll i kvintläge till F7 i grundläge. Bessmaj till S-maj. Bessmaj i kvintläge till S-maj i grundläge. A-moll 7 minus 5 till D7. G-moll. Och så går det om, C-moll 7 till F7, Bessmaj 7 till Essmaj 7, A-moll 7 minus 5 till D7 till G-moll. Och så A-moll 7, nu kommer del 2, A-moll 7 minus 5. Minus 9, G-moll, och så kommer C-moll 7 i grundläge, F7 i kvintläge och Bessmaj 7 i grundläge. Och så A-moll 7 minus 5, D7 minus 9, och här blir det lite hopp, för här kommer det en nedgång. G, Gess, F, E, S. G-moll, Gess, dur, F-moll, E-dur. Och det står S-maj 7, men jag tycker S6 är snyggare faktiskt. Och D7 minus 9, det där är närmaste väg man kan. Kanske vi inte har det där. Det spelar ingen roll. Och så slutar det på G, och där vill man ju gärna på komma ner till ett riktigt G så att säga. Okej. Om man tar det här väldigt enkelt nu, utan att krångla till det med solon och sånt där, så blir det så här. 1, 2, 3, 4, 1. Förlåt. Thank you.
säkert gjort en bättre version på den där, men det är, med sådana här låtar så är det så att det här blev dagens version. Gårdagens var bättre, morgondagens kanske blir ännu bättre. Lycka till med din version. Och att utforska allt det här med skalor. Det är, de ligger på rad och det bygger på varannan ton. Allting bygger på att stapla varannan ton. Det är det. Sen är det bara att sitta och traggla och nöta. Och det är samma princip vilken skala du än använder. Lycka till!